penguinaudiobook.com Một buổi sáng tốt lành. Good morning. Good morning. Ngày tốt. Good dog. Good dog. Chào buổi chiều. Good afternoon. Good afternoon. Chúc ngủ ngon. Good night. Good night. Xin vui lòng. Snälla. Snälla. Không có gì. Või sơ gùd. Või sơ gùd. Đúng. Ja. Yeah. Ja. Yeah. Không. Nej. nej. To. Bra. Bra. Tote. Dålig. Dålig. Han hängde upp bilen. Trevligt att träffa dig. Trevligt att träffa dig. Barnen tur då. Var kommer du ifrån? Var kommer du ifrån? Công việc của bạn là gì? Vad gör du? Vad gör du? Số điện thoại của bạn là gì? Vad är ditt telefonnummer? Vad är ditt telefonnummer? Cảm ơn rất nhiều. Tack så mycket. Tack så mycket. Tôi xin lỗi. Jag är ledsen. Jag är ledsen. Nghe có vẻ tuyệt vời. Det låter bra. Det låter bra. Tôi không hiểu. Jag förstår inte. Jag förstår inte. Bạn có thể lặp lại điều đó được không? Bạn có thể giúp tôi được không? Cái này giá bao nhiêu? Hur mycket kostar den här? Hur mycket kostar den här? Lampen är nådigt Hur kan jag hjälpa dig? Hur kan jag hjälpa dig? Vui lampa i Snälla ring mig. Snälla ring mig. Kom vändes i. Inga problem. Inga problem. Tog mång på födelsedagen. Grattis på födelsedagen. Hãy Var försiktig. Var försiktig. Var försiktig. Đừng dig inte. Oroa dig inte. Cứu. Hjälp. Hjälp. Bạn khỏe không? Hur mår, du? Hur mår du? Tôi không thể nghe thấy bạn. Jag kan inte höra dig. Jag kan inte höra dig. Jag tycker inte om det. Jag tycker inte om det. Jag tycker inte om det. Om du behöver min hjälp, vänligen meddela mig. Om du behöver min hjälp, vänligen meddela mig. Jag älskar dig.

Tja mot Ett ögonblick. Ett ögonblick. Katnien. Naturligtvis. Naturligtvis. Penguin Det här är väldigt viktigt. Det här är väldigt viktigt. Jag vill. Jag vill. Jag vill inte. Jag vill inte. Var. Var. Var är. Var är nåväl sin orda och väg var finns toaletten var finns toaletten bao nhiêu hur mycket chi phí bao nhiêu eller chi phí bao nhiêu hur mycket, mycket? mycket kostade eller hur mycket kostade hur mycket kostade eller hur mycket kostade dong ho o clock. Klocka, klocka. Klocka, klocka. Möjde. Vilken tid? Vilken tid? Vilken tid? Vilken tid? Banka? Du har. Du har. Banka kom, banka. Har du? Har du? Har du? Har du? Tack. Jag förstår. Jag förstår. Hej, kom hej. Jag förstår inte. Jag förstår inte. Men hej, Du förstår. Du förstår. Nå Det är. Det är. Lå nå. Är det. Är det. Var är tågstationen? Var är tågstationen? Lamon och Visingodao? Var är toaletterna? Tack! Var är toaletterna? Tack! Den ga sälur, Lamon! Till tågstationen, tack! Till tågstationen, tack! Den sönberg, lampon. Till flygplatsen! Tack. Till flygplatsen. Tack. Jag skulle vilja. Jag skulle vilja. Jag skulle vilja ha en taxi. Jag skulle vilja ha en taxi. Jag skulle vilja ha en taxi. Jag heter Anders. Vad heter du? Jag heter Anders. Jag tên là Tôi tên là Maria. Tôi Maria. Maria. Họ của bạn? Efternamn. Efternamn. Bạn làm nghề gì? Tôi la thợ chụp ảnh jobbar học gì? Tôi là thợ chụp ảnh. Jag gì? gì?

Jag heter Anna Pettersson. Jag heter Anna Pettersson. Var kommer du ifrån? Var kommer du ifrån? Jag kommer från Uppsala men jag bor i Stockholm. Jag kommer från Uppsala men jag bor i Stockholm. Vad jobbar du med?

Hey Thời tiết ra sao? Vad är det för väder? Bạn muốn ăn gì? Cảm ơn rất nhiều. Cảm ơn. Tack. Tack. Hotel Belloman. Chào buổi sáng. Hotel Bellman, good morning. Hotel Bellman, good morning. Buổi sáng tốt lành. Bạn có một phòng trống? Good morning. Har ni ett ledigt rum? Good morning. Har ni ett ledigt rum? Đối với một người. För en person. För en person. Có, cho một người cho hôm nay, person. Ja, för cho ngày mai, cho ngày Till cho Till idag. cho ta cho ngày mai, Nej, till imorgon. Nej, till imorgon. cho mot dem. För en natt. För en natt. Kom, ta sáu dem. Nej. för sex nätter. Nej, för sex nätter. Ja, vi har ett rum ledigt. Ja, vi har ett rum ledigt. Åh, oh, det är ju toppen. Vad vad bra. Vad kostar det? Åh, vad bra. Vad kostar det? 100 euro mỗi đêm. Tusen euro per natt. Tusen euro per natt. Vad vill ni äta? Vad vill ni äta? Hej Tökbang Sanboys blackbird. Två dagens rätt tack. Två dagens rätt tack. Vad är on? Och att ricka. Och att ricka. làm ơn cho một ly lớn và nước sau bữa ăn. En stor stark och vatten, tack. After the meal. En stor stark och vatten, tack. After the meal. Tôi có thể trả tiền không? Får betala? Får jag betala? Chắc chắn. Đó sẽ là 18 euro. Ja visst, Det blir 180 euro. Ja visst. Det blir 180 euro. Tack. Tack tunnelbanan är tyvärr försenad. Tack tunnelbanan är tyvärr försenad. Har, har ett plan för Ja, det är fotbollsmatch på Råsunda. Ja.

När börjar matchen? Ta mot världen i Jag skulle vilja ha en biljett för att resa. Jag skulle vilja ha en biljett för att resa. Mot in. En biljett till. En biljett till. Kunt av din Tåget till Madrid. Tåget till Madrid. Kunt av din Tåget från Madrid Tåget från Madrid Tåget från Madrid till Paris Tåget från Madrid till Paris, Madrid till Paris. Först. Först Första klass Första klass Lopp to high Andra klass Andra klass. Vem åt jo? En enkel biljett. En enkel biljett. Vem sjöhöj? En tur och returbiljett. En tur och returbiljett. Kom kom Ingen rökning, ingen rökare. Ingen rökning, ingen rökare. Penguin Säg byt din mun och hän Var går bussen till München? Var går bussen till München? Konsonnau. Vilket nummer? Vilket nummer? Resau. Vilket säte? Vilket säte? Resau nam. Säte nummer fem. Säte nummer fem. Vägejữ chỗ. Biljetten för platsbokning. Biljetten för platsbokning. Thời gian biểu, lịch trình. Tidtabellen, schemat. Tidtabellen, schemat. Chuyến det första tiên. Det första tåget. Chuyến tàu thứ hai. Det andra tåget. Det andra tåget. Nästa tåg. Nästa tåg. Kynta och gå Sista tåget. Sista tåget. Tien. Pengarna. Pengarna. Njönhang. Banken. Banken. Njönhang Var är banken? Var är banken? Var är inte? Valutaväxlingskontoret. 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 Jag skulle vilja byta lite pengar. Jag skulle vilja byta lite pengar. Må. Att köpa. Att köpa. Jag skulle vilja köpa evro. Jag skulle vilja köpa evro. Täkta på växlingskursen Växlingskursen. är. Växelkursen. Täkta på hur du är. Täkta på hur du är. Vad är växelkursen? Hur är växelkursen? Vad är växelkursen? Hur är växelkursen? Jag skulle vilja ha ett bättre rum. Jag skulle vilja ha ett bättre rum. Jag skulle vilja ha ett rum med badrum. Jag skulle vilja ha ett rum med badrum. Hur mycket kostar det? Hur mycket kostar det? Väldigt dyrt.

Det fungerar inte. Det fungerar inte. Voi Hua Sen Bi Hong. Duschen är trasig. Duschen är trasig. Toi Muon Dap Cho Chuk, toi Muon Dap Mot Jag skulle vilja göra en reservation. Jag skulle vilja boka ett rum. Jag skulle vilja göra en reservation. Jag skulle vilja boka ett rum. Till höger. Till höger. Qua ben trai. Till vänster. Till vänster. Zeh fai, hook sang Sväng höger, eller gå till höger. Sväng höger, eller gå till höger. Quao trai. Sväng vänster. Sväng vänster. Tanktiden. Rakt fram. Rakt fram. Gå Hörnet. Hörnet. Käng upp. Runt hörnet. Runt hörnet. Kandung. Gatan. Gatan. Penguin <fors> Nah, den kidung. Andra sidan gatan. Andra sidan gatan. Kofo? Slutet av gatan. Slutet av gatan. Så långt som till banken. Så långt som till banken. Sadinkop? Så långt som till Hörnet. Så långt som till hörnet. Den går få. Till slutet av gatan. Till slutet av gatan. För hur många personer? För hur många personer? Jag skulle vilja ha ett bord för två. Jag skulle vilja ha ett bord för två. Togi muốn cái bàn này. Jag skulle vilja ha det här bordet. Jag skulle vilja ha det här bordet. Togi muốn cái đó ở đằng kia. Jag skulle vilja ha den där borta. Jag skulle vilja ha den där borta. Bàn khác? Ytterligare ett bord. Ytterligare ett bord. Bạn có bàn khác không? Har du ett annat bord? Har du ett annat bord? Gå så. Fönstret. Fönstret. Gå så. Gå så. Nära fönstret eller i närheten av fönstret. Nära fönstret eller i närheten av fönstret. Tuggdun sin uilam. Menyn tack. Menyn tack. Notan tack. Notan tack. Baogom. Ingår. Ingår. Ko baogom, diek vuxhong. Ingår tjänsten. Ingår tjänsten. Toi muon cha Jag skulle vilja betala, tack. Jag skulle vilja betala, tack. Hajlig kaffe, lampon. Två kaffe, tack. Två kaffe, tack. Vänkom hon Vill du ha efterrätt? Vill du ha efterrätt? Kajmajza Banjo. Hur mycket kostar den här? Hur mycket kostar den här? Toj mor mot Kajsidra, säger hon. Jag skulle vilja ha något billigare. Jag skulle vilja ha något billigare. Jag skulle vilja ha något liknande. Jag skulle vilja ha något liknande. Jag letar efter. Jag letar efter. Nej, inte så. Nej, inte så. Cảm ơn nhiều. Tack så mycket. Tack så mycket. Không có gì. Varsågod. Varsågod. Năm nay. Det här året. Det här året. Năm sau. Nästa år. Nästa år. Năm ngoái. Förra året. Förra året. om två dagar. om två dagar. om inom två dagar. inom två dagar. hur mycket? två dagar sedan. två dagar sedan. härlan. två gånger. två gånger. ballan. tre gånger. Tre gånger. Modlan noa. En gång till. En gång till. Njåt jo. Om igen. Om igen. Kip toj. I tid. I tid. Ängwenoribook.com Làm thế nào là muộn? Hưu Hưu Tám giờ. Klockan åtta. Klockan åtta. Bây giờ là một giờ. Klockan ett. Klockan ett. Bây giờ là 8 giờ đồng hồ. Klockan är åtta. Klockan åtta. Tám giờ mười lăm. Kvart över åtta. Kvart över åtta timmar tjugofem. Noll punkt tre fyra tre sju fem. fem. timmar tjugo, tio timmar. Halv nio, halv nio. Ett halv halvt dygn, tio timmar. Kvart i nio. 8:50. 0.36806. 0.36806. din 10 minuter till nio. 10 minuter till nio. 8 på morgonen. 8 på morgonen. 4:00. Fyra på eftermiddagen. Fyra på eftermiddagen. Tams och toj. Åtta på natten. Åtta på natten. Nej. Vem? Vem? Nolla, nej. Vem är det? Vem är det? Zi. Si. Vad? Vad? Nolla, zi. Si. Vad är det? Vad är det? Gi, Vad är detta? Vad är det där? Vad är detta? Vad är det där? Vad är det där borta? Vad är det där borta? Vad, det där borta? Vad sa du? Eller, hur snällt? Vad sa du? Eller, hur snällt? Vad sa du? Eller, hur snällt? Vad sa du? Bạn đang nói gì vậy? Vad sa du? Vad var det du sa? Vad sa du? Vad var det du sa? Khi När När Khi nào tàu khởi hành? När avgår tåget? När avgår tåget? Ở đâu? Var Var Tàu điện ngầm ở đâu? Var är tunnelbanan? Var är tunnelbanan? Cái mà. Som. Som. Xe buýt nào đi di đến Hamburg? Vilken buss går till Hamburg? Vilken buss går till Hamburg? Tại sao? Varför? Varför? Tại sao không? Varför inte? Varför inte? Làm sao? På vilket, sätt? På vilket sätt? thế nào rồi nó diễn ra như thế nào? rồi nó diễn ra như thế nào? Hur är läget? Hur går det? Hur är läget? Hur går det? Bạn khỏe không? Hur mår du? Hur mår du? Bao nhiêu? Hur mycket? Hur mycket? Bao nhiêu? Hur många? Hur många? Båg och Hur många kilometer? Hur många kilometer? Båsar. Hur långt? Hur långt? Blandar du? Vill du? Vill du? Blandar du? Skulle du vilja? Skulle du vilja? Penguin Audiobook.com Jag talar tyska. Jag talar tyska. Jag pratar inte spanska. Jag pratar inte spanska. Pratar du spanska? Pratar du spanska? Många. Lite. Lite. Stunda i din dag. Här dit. Här dit. Ögonhåla. Vid gärvägsstationen. Vid gärvägsstationen. Tänk På plattformen. På plattformen. Kanske lo. I tåget. I tåget. Tog jag. Jag studerar. Jag lär mig. Jag studerar. Jag lär mig. Tôi học. Tôi đang học chuyên Jag studerar. Jag läser. Jag studerar. Jag läser. Tôi đang đi. Tôi đi đây. Jag ska. Jag går. Jag ska. Jag går. Dừng lại. Sluta. Sluta. Dừng ở đây. Stanna här. Stanna här. On med. Det är okej. Det är okej. Tôi có thể. Tôi có thể. Jag kan. Jag kan. Jag kan. Jag kan. Tôi có thể. Kan jag. Kan jag. Tôi có thể. Får jag. Får jag? Kan jag få? Kan jag få? Du Att kallas. Att kallas. Den Mitt namn är, heter jag. Mitt namn är, heter jag. Du nog nu! Från vilket land, eller ur vilket land? Från vilket land, eller, ur, vilket, land. But didn't do that not now. Från vilket land kommer du? Från vilket land kommer du? Toj din. Jag kommer. Jag kommer. Toj din, du har Jag kommer från USA. Jag kommer från USA. Ja có nó cho There finns det finns det ger Det finns det finns det ger đã có đã có det đã cho There fanns det fanns det gav Det fanns det fanns det gav tôi Jag älskar Jag älskar tôi jag gillar. Jag gillar. Bantik. Gillar du. Gillar du. Sin loj? Ursäkta mig att bestå eller få uppmärksamhet. Ursäkta mig att bestå eller få uppmärksamhet. Tu loj Ursäkta mig att be om ursäkt. Ursäkta mig att be om ursäkt. Tôi có. Jag har. Jag har. Tất nhiên. Självklart. Självklart. Chắc chắn. Säkert. Säkert. Bạn có thực đơn tiếng Anh không? Har du en engelsk meny? Har du en engelsk meny? Đi nào. Nu går vi, eller, kör vi. Nu går vi, Eller, kör vi? Tack, mammor. Hur säger man? Eller, hur säger man? Hur säger man? Eller, hur säger man? i. Se upp, uppmärksamhet. Se upp, uppmärksamhet. hãy lặp lại điều đó. Snälla upprepa det. Snälla uprepa det. Tôi muốn. Jag vill. Jag vill. Tôi không muốn. Jag vill, Jag vill inte. Tôi không muốn đi. Jag vill inte gå. Jag vill inte gå. Tôi không muốn một cuốn sách. Tôi không muốn có cuốn sách nào. Jag vill inte ha en bok. Jag vill inte ha någon bok. Jag vill inte ha en bok. Jag vill inte ha någon bok. Dolmån? Jag skulle vilja. Jag skulle vilja. Dolmån? Jag skulle inte tycka om. Jag skulle inte tycka om. Dolmån, Lisa Lyck? Jag skulle inte vilja resa. Jag skulle inte vilja resa. Jag skulle inte vilja efterrätt. Jag skulle inte vilja efterrätt. Jag har. Jag har. Jag har inte, eller jag har ingen. Jag har inte, eller jag har ingen. Det är. Det är. Không phải vậy. Det är det inte. Det är det inte. Bạn có. Du har. Du har. Bạn không có hoặc bạn không có. Du har inte eller du har ingen. Du har inte eller du har ingen. Tôi biết. Jag vet. Jag vet. Tôi không biết. Jag vet inte. Jag vet inte. Jag förstår. Jag förstår. Jag förstår inte. Jag förstår inte. Jag pratar engelska. Jag pratar engelska. Jag pratar inte spanska. Jag pratar inte spanska. Jag gillar. Jag gillar. Jag gillar inte. Jag gillar inte. Ga, ga? Det finns det är. Det finns det är. Det Det finns finns inte. inte. Det finns inte. Det finns inte. det finns inte.

Du har en bil. Banka, säg Har du en bil? Har du en bil? Tåget är vid stationen. Tåget är vid stationen. Säg luka, Är tåget på stationen? Är tåget på stationen? Banjo. Du förstår. Du förstår. Bạn hiểu không? Förstår du? Förstår du? Nó quá to. Den är för stor. Den är för stor. Nó có quá lớn không? Är det för stort? Có, có. Det, det finns det är. Det finns det är. penguinoriabook.com Nó no, có xa đây không? Är det långt härifrån? Är det långt härifrån? Bạn muốn? Du vill. Du vill. Bạn có muốn? Vill du? Vill du? Nó là? Det är. Det är. Là nó? Är det? Är det? Nó là gì? Vad är det? Vad är det? Det finns ett rum med dusch. Det finns ett rum med dusch. Finns det ett rum med dusch? Finns det ett rum med dusch? Jag måste, jag måste. Jag måste, jag måste. Jag måste köpa. Jag måste köpa. Jag måste köpa en biljett för att resa. Jag måste köpa en biljett för att resa. Jag borde. Jag borde. Hur gammal är du? Hur gammal är du? Bạn sống ở đâu? Var bor du? Cho tôi xem, cho tôi xem. Visa mig, visa, du, det är för mig. Visa mig, visa, du, det är för mig. Chậm lại. Sakta ner. Sakta ner. Tôi muốn đi. Tôi muốn đi. Jag vill gå. Bạn có cái gì khác không? Har du nogot annat? Har du nogot annat? Doi là với lớn. Một sát sen til stor. Một sát sen til stor. Tôi không biết từ. Jag känner inte till ordet. Jag känner inte till ordet. Điều đó có nghĩa là? Det betyder. Det betyder có nghĩa là betyder det betyder det điều đó nghĩa là gì hva betyder det hva betyder det cái đó được gọi là gì làm thế nào được gọi là hva heter det hur kallas det hva heter det hur kallas det làm thế nào để một người nói làm ơn bằng tiếng đức Hur säger man snälla på tyska? Hur säger man snälla på tyska? Töken. Jag behöver. Jag behöver. Tjock välv i kumiteal ordö. Var är Joes resväska? Var är Joes resväska? Zatop. Mycket bra. Mycket bra. Tätnyn, rõ ràng. Självklart, kusten är klar. Självklart, kusten är klar. Vang. OK. Okej. Okay. Okej, okay. okay, inga problem. Okej, okay, inga problem. Vang? Inte dåligt. Inte dåligt. Vang? Det är inte dåligt. Det är inte dåligt. Nåtop. Det är bra. Det är bra. Tôi đói. Jag är hungrig. Jag är hunger. Jag är hungrig. Jag är hunger. Tôi khát no? Jag är törstig eller jag är törst. Jag är törstig eller jag har törst. Tôi you nóng. Know? Jag är het. Från mig är het. Jag är het. För mig är het. Jag är kall. För mig är kallt. Jag är kall. För mig är kallt. Audiobook.com 10. Tôi, tôi mệt. Jag är Thời tiết tốt, thời tiết đẹp. Det är fint väder. Det vackert Trời lạnh. Det är kallt. Det är kallt. Nó ấm áp. Det är varmt. Det Nó tuyệt thật. Det är lugnt. Det är lugnt. Nang. Det är soligt. Det är soligt. Det, det är blåsigt. Det är blåsigt. Ursäkta, när går nästa tåg till Madrid? Ursäkta. När går nästa tåg till Madrid? Tåget går om tio minuter. Tåget om tio minuter. Đi lúc 10 giờ sáng. Det går klockan tio på morgonen. Det går klockan tio på morgonen. Bao nhiêu tiền một vé? Hur mycket kostar en biljett? Hur mycket kostar en biljet? Hangjät, hej hang, hej. Första eller andra klass? Första eller andra klass? Sin mållåg, hej. Andra klass, tack. Andra klass, tack. Det är 200 euro. 200 Det är 200 euro. Det är 200 euro. Det är 200 euro. Det gör 200 euro. I klockan tio på morgonen. Eller, han skulle vilja ha en biljett till tåget till Paris. Att imorgon klockan tio avgår tidigt. Imorgon klockan tio på morgonen. Eller, han skulle vilja ha en biljett till tåget till Paris att imorgon klockan tio avgår tidigt. Sin Ursäkta, var är bussen till stranden? Eller, från, var avgår bussen till stranden? Ursäkta, var är bussen till stranden? Eller, från, var avgår bussen till stranden? ở đằng kia, bên trái. Der borta, til venster. Der borta, til venster. Cái nào? Có nhiều. Vilken? Det er mange. Vilken? Det er mange. Đó là số 5. Det er nummer 5. Det er nummer 5. Cảm ơn rất nhiều. Tak så mycket. Tack så mycket. Xe buýt này có đi đến bãi biển không? Går den här bussen till stranden? Går den här bussen till stranden? Không, số 5 đi biển. Nej, nummer 5 går till stranden. Nej, nummer 5 går till stranden. Chuyến xe buýt cuối cùng đến bãi biển khởi hành lúc mấy giờ? Vid vilken tid avgår den sista bussen till stranden? Vid vilken tid avgår den sista bussen till stranden? Xe cuối cùng đi lúc 5 giờ 20. Den sista bussen avgår 1720. Den sista bussen avgår 1720. Xin lỗi, làm ơn, hàng gần nhất ở đâu? Ursäkta. Var är närmaste bank? Ursäkta, var är närmaste bank? Banken Z. Vad behöver du? Vad behöver du? Ta Jag skulle vilja byta lite pengar. Jag skulle vilja byta lite pengar. Kom åt någon som har en det finns en bank på andra sidan gatan, till höger. Det finns en bank på andra sidan gatan, till höger. <tryck> är hur mycket kostar den här skatten? Vad är växelkursen idag? Hur står växelkursen idag? Vad är växelkursen idag? Hur står växelkursen idag? Det är 1,22 la mỗi euro. Det är en dollar och 22 cent per euro. Det är en dollar och 22 cent per euro. Tôi muốn mua Jag skulle vilja köpa euro. Jag skulle vilja köpa euro. Bao nhiêu? Himmnga. många? Tôi muốn đổi một đô la. Jag skulle vilja ändra 100 dollar. Jag skulle vilja ändra 100 dollar. Jag skulle också vilja ha några mynt. Jag skulle också vilja ha några mynt. Där är du. Där är du. Tack så mycket. Tack så mycket. Har du fortfarande rum att hyra? Ursäkta, har du fortfarande rum att hyra? Ursäkta, har du fortfarande lediga rum Ursäkta, har du fortfarande rum att hyra? Ursäkta, har du fortfarande lediga rum? självklart. Självklart.